De äkta makarna Ausra och Patrik Drivstedt lät bygga ett lyxigt, svartmålat drömhus ute på Värmdö, utanför Stockholm. Huset var 225 kvadratmeter stort och skulle från början ha kostat dem 10 miljoner kronor. Istället hamnade slutnotan på 14 miljoner kronor. Frågan är om det ändå var väl investerade pengar. När SVT:s succéprogram, Husdrömmar, gör ett återbesök i huset i februari 2024 är både arkitekten och experten Gert Wingårdh samt programledaren Ann Lundberg lyriska. Jag blir avundsjuk på det här. Det är bara att konstatera, säger Gert i programmet. Ann å sin sida imponeras över husets panoramadörrar och faktumet att gränserna mellan att vara inomhus och utomhus suddas ut. Åh, gud så härligt. Nu är det vinter, snöigt och det regnar. Men tänk på sommaren. Tänk när det prunkar här ute, allt är grönt och det är blommor. Barnen springer ut och in, säger hon. Bara ett par dagar efter att SVT sänt avsnittet går parets hus ut till försäljning. Expressen är först med att skriva om detta. Mäklarfirman Bjurfors lade ut annonsen på Hemnet och objektet hade utgångspriset 10 995 000 kronor. Expressen-krönikören Anna Gullberg kritiserar SVT för att de hjälper en familj att kränga en lyxvilla. Det är dessutom tredje huset på raken som den nämnda familjen renoverar och sedan säljer. Det var inte första gången för dem. Hon refererar sedan till radio- och tv-lagen om otillbörligt gynnande. Program som inte är reklam får inte otillbörligt gynna kommersiella intressen. Det vill säga, inte uppmuntra till inköp, eller andra säljfrämjande inslag, eller framhäva en vara på ett otillbörligt sätt. Många tittare har anmält programmet till granskningsnämnden. Nyheter 24 har tagit del av anmälningarna. Då har kritiken låtit så här, hur är det möjligt att säljarna av den fastighet som visades i detta program, samt den ansvarige mäklaren ska få en timmes gratis reklam på bästa sändningstid i public service? Detta är ju helt sinnessjukt. Detta är korruption. Jag anser att det finns en uppenbar risk att säljarna av denna fastighet har fått en otillbörlig förmån genom att lägga ut objektet för försäljning, kort efter att public service sände detta program på bästa sändningstid, skriver en person i sin anmälan till granskningsnämnden. En annan person skriver in och frågar sig om SVT vetat om det är det här på förhand eller om de låtit sig luras. Som av en händelse ligger huset nu ute till försäljning, endast dagar efter att programmet har sänts. Det framgår även att paret som programmet följer har en historik av att tidigare ha renoverat och sålt hus. Det är svårt att frigöra sig från tanken om att en bärande tanke med hela medverkan kan ha varit att få gratis PR-tid och uppmärksamhet inför just en försäljning, skriver personen. En tredje person uttrycker att förtroendet för public service i allmänhet och SVT i synnerhet är för evigt förbrukat. Att programmet ens fick sändas på SVT är inget annat än en skam och urholkar förtroendet för SVT, skriver någon.